Tar Angel, Nicholas Angel störtar mot mål, har pucken med sig nu också, skott där, och mål! 1-0 till Västerås. 1-0 till Västerås. Jan Henrion efter Porsbergs förarbete. Där skjuter Henrion igen, mål! Hoppsan, Henrion skjuter 1-1. En tabbe av målvakten utan tvekan, Fransson. 1-1 alltså, mycket överraskande. Med Williams och det väldigaste. Hade skottläget ögonblick. Jeremy Williams skjuter ett skott direkt och det är mål. Jeremy Williams. Död i klubban. 2-1, numerärt överläge.